här på festivalen har jag hittat ett stånd som heter Festivalslöjd. Okay. Eller slöjdverkstan på Hultsfredsfestivalen helt enkelt. Kan du berätta exakt vad ni gör och vad ni är, slags förening eller? Ja, vi heter Riksförbundet Unga Slöjdare, eller RUS. En samling ungdomar från hela landet som gillar att slöjda tillsammans. Så vi har varit här på Hultsfred i 16, 17 eller 18 år, någonting sånt där, och arrangerat en slöjdverkstad där man får prova på slöjd och hantverk på olika stan. Jag tänkte om du kunde kanske visa oss runt lite. Ja. Här har vi två av våra handledare, Jakob och Tobias, som står inne och visar hur man gör. De använder sig av en escha, heter det. Här har vi en av handledarna, Nisse. Oh. Vad gör du för någonting? Jag håller på en sked just nu. En lång tid tar ungefär att göra en sked? Det beror på vem som gör det, men en halvtimme ungefär borde man kunna göra en sked på. Vad exakt gör du? Jag ska göra en hållare till mina duschpennor. Was it only yesterday when